och livesänd från sjön med många av våra främsta sportfiskeprofiler. Det har varit kallt, varmt, blåsigt och vindstilla och alldeles underbart. Kom ihåg att det är ni tittare som styr programmen och gör programmen med era frågor. I'm going fishing, yes I'm going fishing, yes I'm going fishing too. Välkomna till dagens livesända sportfiskeshow med Fischeko och Igelkottfilm. Denna livefiskeshow presenteras av Westin Fairpoint. För att inte missa framtida sändningar och shower, gå in och prenumerera på våran YouTube-kanal eller håll koll på fischeko.se. Tack för att du tittar! Hej och hemskt mycket välkomna till kvällens livesändning som vi gör idag tillsammans med Westin Fishing. Och i båten, eller rättare sagt i Jörgen här, Jörgens båt, så sitter just Jörgen Larsson. En sportfiskare som jag faktiskt har velat göra live med ända sedan vi började det här konceptet. Jag har... Jörgen ska få presentera sig själv och svara på massor med frågor, men för mig är Jörgen, han har länge varit, ja, ända sedan jag var relativt ung faktiskt, en inspirationskälla. Han har varit med och utvecklat många moderna sportfiskemetoder. Han är känd i inte bara Sverige utan faktiskt en sportfiskeprofil i hela Europa och kanske den mest noggranna sportfiskare jag har träffat i hela mitt liv. Och idag så har vi bestämt oss för att fiska abborre och det är en av mina och Jörgens gamla favoritfiskar. Vi är i en å kan man säga, va Jörgen? Ja. Och alldeles nyss fick vi faktiskt en makalös fisk på 1590 gram. Kan det ha varit lite drygt 40 centimeter högravid? Jag skulle gissa att den var 43-44. Den var väldigt rund och fin. Vi tänkte sumpa den först så att ni skulle få se den. Men ni får gå in och titta på den på Instagram eller på Facebook. Vi la upp en upp- och nervänd film tyvärr. Förlåt, vi filmade lite upp och ner. Men där finns den i alla fall. Vi tänkte vi skulle sumpa den. Men det är nära lek nu så att den fick simma tillbaka ganska fort. Men det var en makalös fisk. Jättefint. Som du har guidat upp till mig, Jörgen. Jäklar. Ja, det var rätt komiskt. Vi hade varit ute och småfjuttat lite här och känt lite på det. Men jag fick en liten abborre precis innan ni kom. Mm. Och sen var det väl i stort sett ganska stendött kan man säga. Totaldött. Det var så dött. Man blev lite sådär nervös kan man väl säga. Och man var fortfarande lite nervös att det inte ska hända någonting. Men sen gick vi land och käkade lite och körde ut och lås på platsen här. Och första kastet så fick du den fisken. Ja, det jäklar var det tjonga i. Man blir lika förvånad varje gång när det är sådana här otroliga fiskar. Så stor fisk också. Jättefin var den. Ja, vi började lite baklänges. Kul att få fiska med dig. Kul att få filma med dig. Och vi ska svara på massor med frågor. Men först måste du berätta lite grann vad du gör idag. Du är... Sportfiskejournalist. Du är jättekänd för att faktiskt varit med och drivit upp tidningen Fiskefeber. Hur ser livet ut? Jag sysslar med lite allt möjligt kan man väl säga. Dels jobbar jag då för Fairpoint Westin, tre dagar i veckan ungefär. Hjälper till att utveckla nya produkter och testa och hjälper till lite med marknadsföringen och sådär. Ja. Och sen försöker jag då skriva lite frilans för resten. Försöker hanka mig fram på det. Ja, idag så skriver du ganska mycket ut i Europa också. Alltså inte jättemycket, men lite grann. Lite grann. Ja, flera om året hamnar väl. Ja. Ja, så ser din vardag ut. Mm. Det blir mycket fiske, eller? Eller för lite? Det blir nog inte så mycket som folk tror. Folk tror att jag är ute och fiskar 7 dagar i veckan. Men riktigt så enkelt är det ju inte. Utan jag känner väl att jag skulle vilja fiska mer än vad jag gör. Men... periodvis är det väldigt, väldigt mycket jobb, tyvärr. Men samtidigt så är man ju privilegierad som får lov att jobba med det man brinner för. Så. Ja. Det är vi ju faktiskt båda två på våra egna sätt. Det är ju lite så, alltså, jobbar man med fiske så brukar det ofta bli så att man inte har så mycket tid att fiska själv. Men samtidigt så är det ju en ynnest att få lov att jobba med det man brinner för. Ja, visst är det så. Så man får ju se både det... Ja, inte bara det negativa utan även det positiva så att säga.
Någonstans måste pengarna in också. Det går inte bara att fiska. Men redskapsutveckling, det är någonting du har brunnit för, vet jag, redan innan du började jobba med det. Du har alltid funderat på det. Ja, jag är alltid lite petig och håller på. Extremt noggrann sportfiskare. Det har blivit lite annorlunda med åren. Man är inte lika pedantisk längre. Men jag gillar när grejerna fungerar. Liksom. Det ska vara ordning och reda, det ska funka. Och det är väl kul när man kan använda det till någonting i sitt arbete också. Ja. Abborren, vad betyder den för dig som sportfisk? Ja, det var en av de allra första fiskarna som jag började rikta fisket efter. Alltså, man fiskade ju när man var yngre och sådär, men då var det ju lite hake and bacon. Då var det ju kul och bra för fisk. Men ganska tidigt så började jag började tidigt med mycket fiske, men abborrfisket var ett av de fiskarna jag började med allra tidigast att rikta mitt fiske efter stora abborrar. Och det var ju lite grann Arne Broman och company som jag minns fortfarande de här bilderna på de här stora abborrarna. De fick ju några västkustårarna och det tände ju liksom en låga i mig. Och jag lyckades ganska tidigt. Det var en marsdag 1981. Fick jag min allra första stora abborre på riktat fiske. Jag hade fått någon stor slumpabborre tidigare. Men då fick jag en abborre som vägde 1735 gram i Rönneå. Redan 81 var det, 1981. Och då blev jag ju ännu mer taggad. Sen höll jag på i ganska många år och sprang och metade i de här västkustårarna i Skåne. Och sen blev det mer och mer jiggfiske med tiden. Man fiskade i, det var i många år som hade grov abborre på den tiden. Fisket var ju generellt bättre då än vad det är nu. Det är inte alls den mängden fisk idag som det var på den tiden. Nej, jag vet att tidningarna kom ut på den tiden. Det var ju en orgie i gigant. Alltså det var ju 2 kilos abborrar när det var säsong. I stort sett vartenda nummer. Gamla Fiskejournalen och vad hette den? Sportfiskaren. Mm. Och jag minns själv hur jag längtade ner till era år. Ja, de här bilderna på de här abborrarna, det var ju någonting som satte igång en process i skallen på en som man blev ju helt tagen. Alltså, och se de här fiskarna bara på bild och se en sån i verkligheten, då var man ju fast. Ja. sen jag höll på med abborr i många, många år, både i de här åren då, men även i en del sjöar och mindre dammar och sånt hemma omkring. Och det var både mete och spinnfiske och jiggfiske. Sen var det väl en period kanske på 10-15 år som jag mer eller mindre fokuserade på ljus. Mm. Så då fiskade jag inte mycket abborre, men nu har det kommit tillbaka lite grann igen. Så cirkeln är ju sluten kan man säga nu. Det måste jag ju säga också, vi ska ju prata abborre, men du har ju en del meriter. Du har svenska rekord och du har jiggfarekord och stora salta fiskar från Norge och... Du får ju nämna något. Jag kommer ihåg mina första minnen av dig. Det var ju från pressen och sen så det som jag tycker är så häftigt. Jag både gäddfiske i och för sig, men det jag verkligen kommer ihåg det är när du tillsammans med Bengt Öste metar sik i Skräveån. Och jag kommer ihåg när du sa, ja jag har ju svensk rekord, sa du på din lugna skånska. Och så tog jag den näst största också, för säkerhets skull. Och tredje största. Så då hade de tre så under en period hade jag faktiskt de tre största säkarna i Sverige. Helt fantastiskt. Ja. Men då var du riktigt insnöad på mete också. Det var mycket specimenmete då. Det var ju inte bara sik. Siken var ju bara en kort period under november och december. Ja. Annars var det mycket annat mete, mycket karpmete. Man metade det mesta då. Ja. Men idag ska vi fiska abborre. Ja, försöka i alla fall. Ja, vi ska köra kanske lite olika metoder. Ja. Ska du berätta hur vi lägger upp taktiken? Jag förväntar mig att fisket kommer att vara ganska trögt och när fisket är trögt i den här åren så är det ofta väldigt svårt att få dem att hugga på vanliga kedjiggar. Då krävs det ofta att man kör antingen ett jigghuvud med offsetkrok som man kan trixa hem en sån här maskjig, en ringtease. Kotten, ser vi den? Skulle vilja komma närmare? Ja, kom nu. En ringtease. Ja, en ringtease. Väldigt, väldigt mjuk och rörlig jigg, alltså som simmar fantastiskt fint även i låg fart och med minimala rörelser. Samma jigg kan jag tackla på ett Carolina-tackel och liksom mer eller mindre knycka hem längs botten. Så det är nästan som man får nästan gräva upp dem, alltså hålla på och knixa hem de här
jiggarna på botten. Jag ska ta, jag har något spjutacklat här med Caroline också. Kör en tafs på ungefär 60 cm. Ett ganska lätt tungstensänke. 6-7 gram tar det vägen. Och en pärla? Ja, en liten glaspärla. Och så samma ringtist där på en offsetkrok. Håll den mot mig. Fina små maskar. Ja, de har varit fantastiskt bra. Och min kära vän Dejan som tyvärr fick förhindra. Ja, det måste vi säga. Det glömde vi. Dejan Milosevic, fantastisk sportfiskare och abborrfiskare. Ja, mycket duktig abborrfiskare. Han skulle varit med idag och fiskat, men han fick tyvärr förhinder. Så jag önskar Dejan lycka till med hans bekymmer och hoppas att allting löser sig. Så kör vi ett abborrpass en annan gång istället. Men han har fiskat väldigt mycket med ringtisen här i år och den har ju varit mer eller mindre outstanding. Mm. Speciellt under de här perioderna när det är lite trögt fiske. Ja. Det är ofta så här i det här vattnet att fisket det går i perioder. Det kan vara dött och trögt långa, långa stunder och sen bara blixtrar det till en kort stund och sen är det dött igen. Ja, idag har det varit ett praktexempel. Vi hade ju en kamrat som fiskade lite längre ner och han hade fått några på morgonen, sen var det helt dött för honom. Mm. Precis när vi kom och vi hade jättedött. Mm. Men nu peppa peppa ta i aluminium. Kanske det är lossnat. Det är ofta så att under de här lite tröga perioderna så är det en stund på morgonen och en stund på kvällen när de kan ha lite mer intensiva huggperioder. Ja. Och då kan det funka bra med kedjiggar, alltså jiggar med lite mer vibration och ljud och rörelse. Men däremellan så får man nästan gräva fram dem med den här typen av beten och tackel. Och relativt långsamt. Ja, knycka hem det längs botten liksom. Men när de är i stöten, då vill jag gärna fiska med kedjiggar som sänder ut mycket ljud och vibrationer i vattnet. Jag vet att den övre funkar väldigt bra. Det var just den här som Janne fick sin fina abborr på. En ny färg för i år som heter Lava Perch. Och just den här färgen har faktiskt varit bäst i år. Ja. Mm. Det är den som har varit bäst i detta vattnet i år. Så det var ganska komiskt att du fick den på just den. Ja. Men det kan ändra sig snabbt och det kan variera lite efter ljusförhållanden. Och sådär. Men just den här typen av jiggar är ofta bäst när de är lite mer aktiva. Mm. En annan intressant grej är ofta att medelvikten är högre på de fiskarna man får på kedjig. Ja, det tycker jag. Du har sagt det. Så även om det är trögt så kan det alltid betala sig att göra några kast och känna av med en kedjig. För om du väl får en fisk så är det ofta stor fisk. Ja. Det är inte alltid man får flest fiskar men ofta är snittet högre. Är det en sån där grej som man bara får acceptera eller finns det någon teori om varför? Ja, men jag tror helt enkelt att de stora abborrarna vill ha de här betarna med lite mer fart och rörelse när de är i stötarna. Så då triggar det de här lite bättre fiskarna. Och just den här shad-tisen som vi har då på Westin, den har ju varit en makalös jigg när det gäller stora abborrar. Så det har kommit upp otroligt mycket stor fisk på den, både i Sverige och i andra länder. Så det är ju alltid ett trumfkort att ha och prova. Även om man tycker fisket är segt och trögt så ska man alltid göra några kast då och då. Sen har vi ett, jag vet inte om man ska kalla det ett mellanting. Vi har en ny jigg som kommer ut i höst. Det är egentligen en mindre version av en jigg som redan finns ute, den heter Hypotis. Den finns i en 5-tums storlek på marknaden och har funnits ett par år. Och den var egentligen tänkt som ett vertikalang för bottenvertikalfisken i Europa. Men har även visat att det funkar bra på abborr och stora abborr. Det har tagits abborr på över 2 kilo på den här åren. Ja. Men nu har vi tagit fram en mindre variant som är 3,5 tum. Som släpps till hösten och den har vi hållit på att provfiska nu i vår. Den har också visat sig vara extremt effektiv emellanåt. Och den har de mer tendens att hugga på när det är lite halvtrögt sådär än vad de har på shad-tisen. Ja, och då fiskar du den traditionellt som en jigg helt enkelt? Ja, den fiskar mer som en vanlig jigg då. Här har jag tacklat dem på en sån här jiggskalle med offsetplug. Det är för att många partier här i ån är väldigt besvärlig i miljö. Det ligger mycket träd och grenar och skit. Så kör man med den här typen av jiggskallar så slipper man en del bottennapp. Just där vi ligger nu är ganska fin botten, så här sätter man inte så mycket. Men på många andra platser här så är det väldigt besvärlig botten och därför så kör jag gärna den här typen av jiggskallar. Lätta skallar på 5 gram. Ja. Och de andra shad-tisarna har vi tacklat med, jag tar det 6 gram väger de jiggskallarna. Mm. Så ganska lätta skallar så den faller relativt långsamt i droppet så att säga. För det är nästan alltid då huggen kommer. Ja, det är bara
dammar till, vill jag säga. Det är väldigt, väldigt, väldigt förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Ja, vi ska väl, eller, ja, vi ska väl börja. Ja, vi får väl känna för och se om det går för någonting. Och så ska vi, vi lovar, vi kommer ta lite tittarfrågor, men vi ska göra några kast först. Och framförallt så ska... Känna lite på den. Framförallt så ska Jörgen göra några kast. Vi får väl se. Du, och du börjar att köra en Carolina. Ja, jag börjar med en Carolina och känner lite på det och ser om man har fiskar. Det har som sagt varit trögt innan idag, men det vi hoppas är att det lossnar lite här om kvällen nu. Jag kör vidare med den här och jag upptäckte att jiggen fortfarande är neddragen från för att justera upp den lite grann. Jag brukar sätta en droppe superlim för att hålla den på plats, men den kan lossna ibland om man får fisk. Ja. Ja, tänk om vi... Alltså chansen på en riktigt stor fisk här och nu, den finns verkligen. Ja, du har ju redan fått en fin fisk. Ja. Så, och det går ju, alltså här kommer ju upp 2 kilos varje år. Ja. Men det är ju inga fiskar man tar på beställning. Det krävs ju lite tur eller väldigt mycket hårt arbete. Hur har det gått för dig? Hur mycket har du fått här i år? Oj. Jag har varit här ett par gånger och fiskat i år. Det tog. Det är möjligt att det är tjäd som gäller, men det är bra att vi fiskar med olika typer av beten så ser vi lite vart det pekar. Jag har inte fått någon riktigt stor, jag tror jag har fått upp till knappt 1600. Ja. Men ja, det är ju inga dåliga fiskar. Nej, herregud. Alltså, men nu är vi i, som sagt, att det är kanske inte nu som det är flest och lättast, men om man krokar en fisk nu så kan den vara riktigt stor. Det har ju varit så varmt. Jag menar, det kom ju en extrem värme den här sista veckan och det har ju gjort att leken hägrar ju nu för fiskar. Man ser på dem att de är väldigt, väldigt romstinna. Och då brukar ju också fisket bli lite kärvare och de här huggperioderna blir lite kortare och ännu mer fokuserade till morgon och kväll. Men som sagt, med lite tur så kan man ju få en fantastisk fisk med den här tiden. Ja. Jag har redan lyckats fastna här. Ja. Ja, det är ett av problemen i de här... Se om jag kan skjuta lust. Nej, det går inte. Se om det går att få lust. Nej. Tyvärr vet jag att det är ofta sänker när man också... Det är inte bara krok och... Här ligger en del sten här och det är lätt att sänkorna kilas fast mellan stenarna. Ja, då är de svåra att få loss. Ja. Och sen i en del partier här i ån så är det väldigt mycket träd och grenar och sånt som ligger. Vi har lite tur, vi är ganska själva idag. Det kan ju vara så att de lokala kommer här sen framåt kvällen. De vet att fisket är lite seg på dagarna så... Ja, det var botten. Ja, det är roligt att abborrfisket har fått en sån boom, eller vad man ska säga, en sån blivit så populärt igen. Mm. Jag kan egentligen inte riktigt förstå varför det inte skulle vara lika populärt igen. För det har ju alltid varit populärt, men det känns som att det har fått lite högre status på något sätt. Så kan man beskriva det. Ja. Och det jag tycker är kul med abborrfiske, det är just alla de här många teknikerna och olika typer av bete man kan hålla på och experimentera med. Och det är ju en del i det hela som jag tycker är ganska rolig. Ja. Och det är faktiskt så att den som, speciellt i detta vatten skulle jag vilja säga, att den som är beredd att jobba lite hårdare, prova lite mer med olika beten och olika metoder, kommer att fånga mer fisk. Mm. Och det kan vara vissa stunder när de vägrar att hugga på en vanlig kedjig. Man får bara Carolina på Carolina då. Ja. Och sen kan det vara en annan period när de inte tar på Carolina. Då ska det vara dropshot. Ja, så det är absolut, det kan betala sig att experimentera. Mm. Nu har vi inte så mycket tid på oss här idag. Så vi får väl fokusera på ett par metoder som vi tror på. Men annars, om man fiskar abborr, så tycker jag absolut att man ska... sätta sig in i några olika tekniker och inte vara rädd att prova. Nej. Hur är chansen att så att säga, hitta ett eget drömvatten när det gäller just abborren? Många av de kända platserna är ju ganska hårt fiskade. Ja, det är ju ett av problemen här, att det kan vara ett massivt fisketryck mellan varven. Men
Alltså det är lite det som är lite roligt med abborren, att det är ju vår mest spridda fiskart. Den finns ju i stort sett i hela Sverige, från längst i söder ända upp i norr. Och det är egentligen bara på västkusten, de allra saltaste miljöerna på västkusten, som inte har abborr. Annars har det abborr överallt i hela Sverige. Och jag skulle vilja påstå att var man än bor i Sverige så har man vatten med i alla fall kilosabborrar på rimligt avstånd. Ja. Det är inte säkert att man kan dra 2 kilos i hemmavatten, men var man än bor så skulle jag vilja påstå att det finns vatten med kilosfisk på rimligt avstånd. Jag vet ju det här med, jag tycker det är ganska intressant, vad tror du, det kommer säkert frågor om det snart också, men det här med Norrland. För mig så kittlar det norrländska fisket lite extra. Jag tycker det verkar finnas sån jättepotential, framförallt det man har pratat om, det har ju handlat om gädda. Men abborren känns också lite bortglömd och har säkert en gigantisk potential. Ja, jag håller med. Där finns ju enorma möjligheter i norra Sverige. Senast ett par dagar sedan fick jag en rapport från en kompis som hade fått en abborre på 2-3 en bit upp i norr. Ja. I ett nytt vatten han provade. Fantastisk fisk. 2-3, det är en riktig drömfisk. Så det finns absolut stora möjligheter om man är beredd att titta lite längre än till Öring och Herre och Röding och vad det nu är. Mm. Det vi fiskar på nu är ju faktiskt, det är ju en sån här bräckvattensabborrar som går upp för födosök och för lek. Ja. Är det likadant en bit upp? Det är samma slags abborrar eller är det insjöabborrar? Vi ska ta lite frågor. Vad menar du? Längre norrut i Sverige? Precis. Jag tror du har bägge delar, alltså båda. Att det finns stationär fisk, men det finns då även fisk som vandrar upp från havet. Ja. Robin Nero frågar, han skulle vilja veta lite anmält om vad man skulle söka abborren om man fiskar från land. Det tycker jag är bra, det är inte alla som har tillgång till båt. Hur ska man tänka lite grann? Alltså abborren är ju en fisk som älskar alla former av strukturer. Ja. Och det kan vara naturliga strukturer, det kan vara träd som har trillat ut i vattnet, det kan vara en stengrynna eller en stenkant. Mm. Men även strukturer som vi människor har skapat. Mm. Hamnmiljöer, broar, bryggor, fundament, brofundament. Mm. Allt sånt är som magneter på abborren. Så allting som bryter av det naturliga mönstret är absolut värt att undersöka. Mm. Mm. Nu säger jag inte att det simmar stora abborre på alla sådana här platser. Men ofta är de här udda strukturerna som magneter på abborren. Mm. Så hamnmiljöer är ofta intressanta. Abborren gillar ofta att gå i hamnar och sånt där. Mm. Stå i skuggan under båtar, brofundament, bryggpelare. Alla sådana här grejer. Som, det är ju faktiskt sådana här ställen som man kan söka efter om man går från land. Mm. Och jag menar som det här stället där vi fiskar idag, det är ju fullt möjligt att fiska från land också. Jajamän, absolut. Ta så mycket fin fisk från land. Ja. Spännande. Oliver Arvidsson frågar vart man ska söka abborren i en lugnt flytande älv. Man menar vilka beten och antar jag. Lugnt flytande älv. Ja, så det är ju den här typen av beten vi använder här idag. Det är bara det att man får ju hela tiden anpassa vikten på jigghuvudet efter miljön eller situationen när man fiskar. Det är ju en viktig grej om man ska få det att fungera. Så en del brukar fråga vilken vikt ska jag ha på jigghuvudet till den jiggen. I själva verket så ska man ju ta reda på vilken krokstorlek passar till den här jiggen. Och sen ska man skaffa ett antal olika vikter för olika situationer. Just det. Vill man fiska nu på våren när fisken är lite trög, då vill jag ju gärna ha ett så lätt huvud som möjligt så att jiggen sjunker så sakta som möjligt. För att huggen kommer ofta i droppen. Jag vet inte om du sa det. Vad har vi för djup här ungefär där vi kör? Alltså här inte mer än 2-2,5 meter kanske. 3 på en del ställen. Så det är ganska grunda platser. En annan sak att tänka på när man fiskar i strömmande vatten. Och ju hårdare strömmen är desto viktigare är det. Det är ju att söka bakvatten. Mm. Speciellt när det är kallt i vattnet så gillar ju abborren inte att stå i strömmen. Utan då går de ju in och ställer sig i bakvatten eller bak en sten eller någonstans där de får strömlä. Mm. Det kan vara ett lite djupare parti eller det kan vara i anslutning till något stenparti som gäller lite strömlä. Eller ett klassiskt bakvatten.
Sen på sommaren när det är varmt i vattnet, då kan ju abborrarna gå ut och jaga i ganska stark ström. Ja. Men speciellt när det är kallt i vattnet så söker de sig till strömlä. Dagens förhållande, vad har vi för vattentemperatur? Det har ju bara rasat i vägarna nu med det här varma vädret. Så jag tar det temperaturen upp på 16 grader nu. Mm. Och med tanke på hur fiskarna ser ut så är det ju inte långt kvar till lek nu. Det går ju väldigt fort med den här värmen. Ja. Ja, när vi bestämde det här fisket så trodde vi inte att vi skulle få den tre varmaste dagarna i maj, jag kan komma ihåg. Så här tidigt på maj i alla fall. Det är alltid så när det ska filmas. Ja, visst är det så. Men det känns som det kan gå, eller hur? Vi får väl se om det kan komma någon liten period under kvällen. Jag har lagt oss på ett ställe som jag tror på och som jag vet att brukar parkera fisk. Och jag utgår ifrån att det står fisk nu. Vad tror du är som gör just det här stället till att abborren samlas här? Det är ett, vad ska man säga, hur ska man beskriva? Där är, precis uppströms där vi ligger så är det ett grunt stenparti. Ja. Där jag tror att en del abborr leker. Och sen kommer det då ett område nedströms där det är lite djupare plattbotten. Och det är precis som att de parkerar där på den slätbotten nedanför stenpartiet. Mm. Men där står även fisk uppe bland stenarna. Ja. Det är bara det lite svårare att fiska ibland. Men det är så att säga, det är undervattens topografin som gör att de gillar att stå i brytet mellan mjuk och hård botten av någon anledning. Ja, det känns hett. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Vi får se. Det sitter kvar den där fisken. Ja, nej, känslan det, från den det där är svårt det här att liksom välja ett ställe där man tror det ska plötsligt börja hugga under en viss tid. Det. Jag ska ta och knyta på ett nytt Carolina-tackel. Alltså. Yes. Står utan. Om vi kör lite fler frågor period här. Under tiden. Eller vad vi pratat om. Hur passiv blir abborren under lek? När den väl har... Hur passiv? Ja, vad ska man säga? Hur uppför sig abborren under när den börjat leken? Så hugger de inte. Nej, de gör inte det. Nej. Jag har ibland sett abborrar leka. De är ju ofta helt orädda då också. Man kan mer eller mindre titta på dem från båten när de är inne bland sådana här stubbas och röjor. Ja. De är ju helt orädda och mer eller mindre helt ointresserade av att äta också. Ja. Det är ju så för de flesta fiskar. Så det är mitt under leken så nappar de inte. Nej. Och man kan gärna avstå från att försöka också. Det gör absolut ingenting. Nej, det finns ingen anledning. När det kommer så nära leken att då slutar de liksom nappa. Men sen är det ju också så att all fisk leker inte samtidigt. Nej. Det är ju alltid några som är lite tidigare och några som är lite senare. Så även om en del fisk har börjat leka så kan man ju fortfarande få fiskar som står och väntar så att säga. Som ligger lite senare på det. Jag tror att finns det någon teori om det där att moder jord eller naturen är ganska vis. Att de kommer som sagt i stötar och i omgångar så skulle ju leken misslyckas på grund av någon köldknäpp eller någonting för en population på x antal fiskar. Så finns det alltid några till som släntrar upp efteråt och säkrar beståndet. Så att det har varit mycket forskning på just på lax runt omkring det där. Att de, i vissa älvar så stiger det ju faktiskt lax nästan året om, i alla fall på Kolahalvön. Vi har säkert haft liknande, men vi har ju förstört många av våra vatten. Här är en annan liten rolig grej vi skulle kunna visa. Ett sånt här tafsfodral. Det går ju åt en massa tid om man ska sitta och knyta om hela tiden. Men har man ett sånt här tackelfodral eller tassfodral så kan man förbereda sig hemma och ha en massa färdiga. Mm. Här har jag en massa dropshot-tackel. Jag har färdigknutna tassar för Carolina, Texas. Jag har för Neko-rigg. Alltså allting. Och så
en massa små tillbehör dessutom, krokar, lekarna. Så det enda jag behöver utöver det här är ju sänke och bete i princip. Så har man det färdigt från början så sparar man lite tid. Det får du nästan säga några ord om det här med neko. Det är ett begrepp som dyker upp lite mer och mer. Det är ju ett, alltså vi skulle kunna prova det här också sen. Det är ju ett sätt då, att fiska hem gärna en maskig där också. Där man sätter huvudet, eller sänket, vikten, sätter man i änden på jiggen och sen krokar man på jiggen på mitten. Väldigt bra. Jag har någon färdig här. Då har jag ett litet, en liten blöjskalle längst ner i änden. Och så, jag har faktiskt använt mig av O-ringar. Inköpta på Biltema. Okay. Passar då till just den här jiggen. Som jag tar upp en O-ring och sen hakar jag i kroken under den. Ja. För att jag inte ska bli av med så många jiggar. Ja. Och så liksom lyfter man hem den försiktigt på botten. Ja, du sätter fast kroken under O-ringen? Under O-ringen, ja. Okej. Så det är en egen patentare. Man kan ha en bit krympslang, en gummisnodd eller... Ja. Jag kan ta fram en liten sån här tafs till det också, så kan vi eventuellt göra något kast med det också. Ja. Ska se, jag tror jag har någon färdig. Det är också något sånt där som har kommit från USA, va? Ja, så det finns ju... Är man intresserad av det här med olika metoder och sånt, så kan man ju hitta mycket spännande inom det amerikanska bassfisket. Ja. Det är mycket där de här lite udda teknikerna kommer ifrån. Mm. Nu är det inte så att alla passar perfekt för vårt abborrfiske, men det finns absolut en del tekniker som är överförbara till vårt abborrfiske. Ja. Det är ju råder inget tvekan. Nej, det verkar som just neko har fått fäste i Sverige. Lite grann. Mm. Det är ju en udda metod, men det är ju ingen metod som är lätt att använda om det blåser och besvärligt. Alltså det är en lite sån här finlösmetod skulle jag vilja beskriva det som. Ja. Jonathan Lindgren frågar tips på ett bra abborrsätt. Vad ska man betala? Jag tycker att han ska titta på något av våra spön i V3-serien. Det är vår billigaste serie, den heter W3. Ja. Där finns massor med jätteprisvärda spön för högst rimliga pengar. De ligger på strax över 1000-lappen. Mm. Och då får man mycket spö för pengarna. Där är en modell som heter Power Shad. Ja. Bra allroundspö. Det är egentligen en billigare version av det du använder. Du har värstingversionen. Ja, jag fick låna V8. Men det finns en billigare version som heter V3 då. Okay. Den kan man ha till traditionellt jiggfiske, Carolina Texas fiske. Sen finns det en annan modell som heter Finesse Jig, också i V3-serien. Det är den jag har liggande här med den orangea toppen. Den just det. Är ypperligt spö för ordinärt jiggfiske. Kan hålla fram den så får folk se lite grann. Ypperligt spö för ordinärt jiggfiske och... Westin V3. Finesse Jig heter det. Finesse Jig. Det låter bra. Ja, och funkar bra även till dropshot. Jag har en lite mjukare topp. Du ser den här orangea toppen här. Oj. Är det en glasfibertopp? Ja, orange topp. Lite mjukare. Funkar bra till både dropshot och vanligt jiggfiske. Så runt en 1000-lapp då? Ja, då har du ett bra spö. Ja. Sen en liten haspelrulle. Det finns ju rätt vettiga haspelrullar idag till högst rimliga pengar. Men storlek 2000-2500 tycker jag är lagom. Jag ser en del som använder väldigt små rullar till sitt abborrfiske. Men jag vill inte ha för 40 rulle, för jag tycker det händer ingenting när man vevar. Nej. Så en 2500 storlek eller en 2000 tycker jag är lagom i storlek. Till abborrfisket. Ja. Och då är vi uppe i ett bra sätt. Och... 2000 spänn. Ja. Någon hundralapp för lite flätlina också. Någonstans där. Och så en tunn flätlina. Mm. Jag kör 0,11 kör jag. Okej. Okay. På mina rullar. Det är rätt lagom. Någonting sådant. Så lite drygt 2000 kronor. Då har man ett bra sätt. Då har man ett bra startkit. Ja. Som fungerar vettigt. Absolut. Nej. Jag klarar mig. Nu var jag ner och hälsade på i botten. Mm, det är lite de där halvbesvärligt här emellanåt. De där stenarna som vi hittade igen. Men å andra sidan var det precis där som...
Ja, det är, de gillar att gå upp bland de här stenarna också. Så det är absolut inte fel att fiska bland stenarna. Nej. Det är mest att det kan gå åt lite jigg om man gör det. Men jag tror man får inte vara rädd för det, va? Utan, nej, absolut inte. Är det det som krävs så är det ju det man får göra. Det är ganska enkelt liksom. Vid ett sånt här bottennära fiske, det, tyvärr så försvinner det lite. Fördelen är att redskap, det är ett ganska billigt bete. Jiggarna. Jag håller igång dem medan du riggar här. Ja, jag håller dem varma. Jag vet inte om det är några fler frågor vi kan ta. Ja, det är massor. Vi ska ta fler. Jag ska ta och rigga upp en liten neko här. Så. Vi ser om vi gör några kast med den också. Jag tar bara en klarkarbontafs. Och så en enkelkrok i änden. Inga konstigheter alls. Och sen så bara haka i den här enkelkroken i jiggen. Folk brukar gilla att veta, vad är det för storlek på kroken? Det är en karpkrok eller? Ja, det är en lätt dropshot. En tvåa. Sen hakar jag bara i den under O-ringen. Det var rätt smart det där med O-ringen. Så. Och då har du helt enkelt en mask här. Ja. Som... så kommer den att stå på huvudet på botten. Mm. Men inga mer vikter eller något sånt? Nej, alltså, all vikt har du där. Ja. Och sen lyfter du in den. Alltså den kommer att stå så här, så lyfter du in den och så... står den där vaggar på skärten. Det kan vara väldigt effektivt. Ja, spännande. Jag kan göra några kast, får vi se om det. Det tycker jag. Är någon som vill ha det? Nu ska vi se. Favoritfärg i klart vatten. Vi kan väl ta det där med lite färger och börja med klart. Jag fiskar gärna med naturliga färger. Alltså, jag tycker ofta det funkar. Många är rädda för till exempel att fiska med svarta jiggar. Svart kan vara en fantastisk färg i vissa vatten. Mm. Likadant den här seaweeden, lite grönaktig. En av de bästa färgerna. Tittar man på kedjiggar så kör jag gärna sådana här, alltså väldigt naturtrogna som är lite mörtel eller löja. Ja. Men sen är det ju, det kan ju vara lite grann färg i vattnet och då helt plötsligt vill de ha typ en official roach eller någonting sånt där. Så man ska inte vara rädd att prova lite grällarbete, men det är någonting man får prova fram från vatten till vatten. Idag har vi ju väldigt brunt vatten för man säger mot vad jag är van vid. Ja, alltså det är väldigt mörkt vatten, men det är klart. Ja, jag gjorde misstaget att säga att det var skitigt innan, men det är absolut inte. Nej, det är det inte. Det är väldigt klart, men lite humusfärgat då. Ja. Alltså för mig så är det extremt humusfärgat, men nu är vi ju lite söderut. Det är ju lite annorlunda, beroende på var man är i Sverige. Tog du en neko nu? Ja. Ja. Och den fiskar du på samma sätt som jag lyfter den lite och sen knycker jag in den på botten. Ja. Jag vet, jag träffade ju en kollega till dig på Sportfiskemässan som var helt frälst i det här med neko. Ja. Han sa det att när nästan allting annat... inte vill sägs. Oh! Ja, det var solklar fisk. Om inte stenarna har börjat hoppa upp och dra i jiggen. Det vet man aldrig. Jäklar, ja, men det, jag håller med. Alltså det är inte... Nej, den har dragit ner... Det finns ju ingen metod som liksom löser världens problem. Nej. Men neko är ju ytterligare en sån här rigg man kan lägga till samlingen och som är värd att prova om fisket är lite kärvt. Ja. För någon månad sen så låg jag här och fiska och då fick jag en abborre på en sån här hypotis. Och något kast efter så hade jag ett hugg och tänkte att nu händer det grejer här. Men sen händer ingenting. Nej. Låg och fiskade kanske nästan en timme utan att få minsta kontakt med fisk. Ja. Så slog de mig att det var väldigt lugnt och stilla, svag ström. Perfekta förhållanden att fiska neko. Mm. Så länge jag på en sån här ringtease som jag hade riggat med 5 eller 6 gram i huvudet. Och på en knapp timme så får jag 7 abborrar. Ja, herregud. På samma fläck. Ja. Så ibland är det ju liksom... sådana grejer som kan vara skillnaden mellan att få fisk och inte få fisk. Jag fiskar ju, det är ganska intressant, jag fiskar ju extremt sällan i abborre i å så här. Utan det är ju i insjöar och upp hos mig i Mälaren, sådana grejer. Jag tycker det här med att du hittar dem på fläckar och de är så väldigt koncentrerade, det är inte jag van vid riktigt. Är det ett å-fenomen eller? Nej, det tycker jag, det kan man ju sjua också. Ja. Absolut.
Det är bara nog lite på årstiden och sådär och vilken typ av abborre det är. Det kan vara sådana här stim med abborre som jagar pelagiskt ute på frivattnet. Mm. De drar ju omkring mycket och flyttar sig mycket. Och sen så kan det då vara fisk som är koncentrerad på någon viss fläck kring en grynna eller... Ja. Så det är nog väldigt olika från vatten till vatten det där. Ja, mitt fiske sker ju också i ett par kräftsjöar. Mm. Och där är det, jag höll på att säga, alltid ont om dem. Det är enstaka fiskar. De verkar inte alls gå i stim eller utan väldigt ofta som enskilda individer. Däremot när de får för sig att äta fisk då, så går de ju ofta ihop i, brukar säga, små grupper på 5, 10, 12 individer. Så är de ju nästan som delfiner. Ja. Föser ihop betestimmen och så börjar de beta. Det är lite så också att ju större abborrarna blir desto mindre blir stimmen. Det är alltså de här riktigt stora individerna, de är ju nästan mer solitära. Lite mer ensamvargar, men det är väl fel att tala om stim utan det blir väl snarare små grupper. Ja, liksom. Små grupper, precis. Ja, nu får vi en riktigt svår fråga här. Hur triggar man abborrar som bara följer efter betet? Det är också undrat. Ja, men det är också jobba med olika typer av beten. Och en grej, speciellt när det är lite varmare i vattnet, det är ju att man ska inte vara rädd att fiska fort. Om det är varmt i vattnet. Fart och rörelse är någonting som ofta triggar abborren. Ja. Så är det varmt i vattnet så kan man fiska hem sin jig med ett jädra tempo eller testa wobbler till exempel och fiska den snabbt och hårt. Det är ju till och med så skulle jag vilja påstå att precis som med rödingen, det är knappt det går att veva ifrån. Nej. De är galet snabbt. Ja. Och ibland är det precis som att det krävs fart och rörelse för att liksom utlösa det där lilla sista som behövs. Ja. Sen är det ju så med att... Jag har några gånger på sommaren när det varit varmt i vattnet lyckats med att göra tvärtom egentligen. Istället för att köra så lätt jiggskalle som möjligt så har jag använt en jiggskalle som egentligen är för tung. Som är lite överdimensionerad. 15-20 gram? Ja. I själva verket man skulle kanske kunna klara sig med 10 gram. Men så har jag kört en 15 eller 20 gram istället just för att fiska den snabbt. Ja. Så att man vevar upp den snabbt och då sjunker den snabbt också. Och då får man fart på abborren. Mm. Så just det här med fart och rörelse är något som kan trigga dem. Det kanske är samma som med gäddan där, de här kallade reaction strikes. Man triggar dem ordentligt. Ja. Så svaret på frågan är, man får prova sig fram. Ja, så det handlar ju ofta om att jobba, testa olika tekniker, olika beten. Och bryta lite mönster. Och det kan ju vara en period när de är lite halvlojiga, de inte vill äta. Så de bara följer efter. Och hugg igen. Ja. Jag törs knappt säga det nu, jag framstår som en... Har du den där uppe? Alltså det... Ja. Så som sagt, det kan vara att man är på rätt plats men man är där vid fel tillfälle när de inte är riktigt i stöten. Ja. Prova gryning, skymning, då timmarna kring morgontimmar och kvällstimmar när de är bättre i stöten. Alltså det är mycket sådana grejer man kan prova. Om man inte får dem att hugga. Förutom då att laborera med olika typer av beten och sånt. Wobbler tyckte jag var intressant. Mm. Det börjar bli lite halvt bortglömd när det gäller abborrfiske tycker jag. Jag tycker att wobblern, speciellt här i Sverige, så är det ett underskattat abborrbete. Mm. Som förtjänar mer uppmärksamhet. Det kan vara väldigt effektivt ibland. Samma sak där, det är ofta stor fisk. Håller med dig fullständigt. Det tas ju mycket bonusfiskar på när folk är ute efter annat. Ja. Stora abborrar på wobbler. Ja, så det är inte ovanligt att de får stora abborrar på jerkbait när de fiskar gädda. Nej. De är uppe bland stenarna där och ute. Ja. Men då säger jag så här, då är man rätt i alla fall. Mm. Så det är ju en sån sak också att många är ju rädda för att använda stora betet abborrar. Mm. Så det är inte alltid, men i vissa fall så är det ju faktiskt det som triggar dem också. Att det är någonting som kan utlösa ett hugg, att man går upp lite i betestorlek. Mm. Så jiggar på 10-15 centimeter är ingenting för en stor abborre. Nej. Du är noga, det börjar med att säga. Nu fixar du till kroken, den fixar en lite fel vinkel. Ja, jag rätar den lite grann när den fastnar i botten. Ja. Tyvärr fick spetsen så en liten känga med den.
Arvid Axelsson frågar, vilka färger och metoder rekommenderar du när man fiskar åar i Skåne? Du har ju en hel del erfarenhet av det. Ja, alltså... Finns det något generellt man kan säga om det? Om man tittar på de här... Det är ju en av mina absoluta favoritfärger i hemmavatten. Den heter Headlight. Den funkar i de flesta vatten i Skåne. Mm. Och likadant den lite grällar då, Official Roachen. Ja. Också ett väldigt bra larmbete. Och sen får man läsa av lite vattenfärgen, för det ändras hela tiden. Ja. Har det regnat så det är grumligare, då kanske man får gå upp på de här lite grällare betena i fluorescerande grönt och gult. Mm. Alltså färgen på vattnet där hemma i Skåne varierar väldigt, väldigt mycket i vattendragen, skulle jag vilja säga. Ibland så kan det vara riktigt klart och sen ibland kan det vara riktigt sådär lergrumligt. Så lite grann anpassas efter rådande förhållande. Ja. Men är det hyfsat klart så kör jag gärna naturliga färger, diskreta färger. Och är det lite färg så får man prova med de här lite mer fluorescerande färgerna. Mm. Skitfiske önskas. Tack ska du ha. Det kan vi behöva. Berätta gärna om Fredrik Stare. Frågar eller vill gärna lite grann om förutsättningar när det gäller högtryck och sånt. Vattentemperatur. Det råder en sån här allmän uppfattning att det ska vara högtryck för det ska vara bra abborrfiske. Men jag har haft lika bra abborrfiske vid lågtryck. Däremot så tycker jag att det ska vara stabilt. Oavsett om det är högtryck eller lågtryck så ska det vara stabilt. Sådana här snabba skiftningar i lufttrycket så det går upp och ner, det är absolut inte bra. Nej. Nej, nu är jag i botten igen. Det är svårt att fiska koncentrerat samtidigt som man pratar. Ja. Som sagt, när det är sådana här perioder när lufttrycket går upp och ner, det brukar vara dåligt för både abborrfisket och ljusfisket. Så absolut, inga problem att ha bra abborrfisk i lågtryck så länge det är stabilt. Okej. Skitväder. Stabilt skitväder funkar lika bra. Jag har haft många bra abborrfisk i sådana riktiga gråväder med duggregn och... Mm. Så man ska inte förringa det, så det går att ha bra abborrfisk då. Mm. Nej, men det är precis som du säger, det finns ju finns många sanningar som kan vara värt att ifrågasätta när det gäller fisket. Vi är ju lite sådana att det sättet vi fiskar, att vi gärna skapar våra egna sanningar ibland. Ja, och då tror jag att man bygger in sig i, sätter en massa ramar för sitt fiske som inte är bra. Utan det allra viktigaste det är nog fiska. Det gäller att utnyttja de tillfällen man har. Ja. Skulle man bara fiska när det var perfekta förhållanden så skulle man nästan aldrig få fiska. Precis. Och ibland kan det ju faktiskt räcka med en fisk för att rädda en dag. Eller hur? Bara rätt fisk. Exakt. Rätt fisk. Favoritbete, om man får säga så. Om du bara nu fick... Vi säger så här, du får bara välja en jig och fiska med de närmaste 5 åren. Då hade jag valt en chattis. Ja. Inte för att den alltid fångar flesta abborrar, men för att den ofta fungerar och att den ofta ger väldigt stora abborrar. En paddeljig helt enkelt. En 9 cm chattis hade jag valt. Till och med 9, ja. Alltså de vi har här. Ja. De vi har liggande här. Och vad hade du tagit för färg? Jag har nu tagit den. Headlighten är en av mina favoriter. Funkar i många vatten. Ja. Nej, nu får de komma igång här. De kan inte bara gå och peta på grejerna. Jag hade ett försiktigt hugg på nekoryggen, men vi får väl se om det... Ja, när de känningarna jag har haft, det har ju bara varit, det har bara darrat till i linan, om man säger så. Och fulingarna vill inte, det blir inte mer. Men, skrämda som ger sig. Oj. Nej. Vad satte du på nu?
Jag satte på en liten hypotes. Ska ge den några kast, sen så går jag tillbaks till Carolina-riggen igen. Ja. Vi har inte fått några frågor om det, men det kommer säkert längre fram. Det här med haspel kontra multi. Mm. Det är också någonting som har blivit allt mer vanligt nu. Att... Det är ju fler och fler som går över på multirol, även till det här lätta fisket. Jag vet inte om jag är lite konservativ. Jag ska ge multin en chans, men det jag tycker är stora fördelen med haspel är att det funkar i alla läge. Mm. Jag har kompisar som fiskar multi ibland och så klagar de på att vi kan inte lägga oss där för jag har motvind. Och det tycker jag liksom, det är en jävla dålig ursäkt för att inte fiska av en bra plats. Ja, då blir det fel. Ja, så jag har som sagt inte kommit längre till haspelstadiet själv, men fördelen med haspel är att det fungerar i ur och skur, liksom. Jag behöver aldrig bekymra mig. Nej. Så, det är ju lite grann en smaksak också. Alltså. Gillar man att fiska multi och trivs med det så fine. Hur kommer det sig att det är så populärt i USA, tror du? Alltså det är, de fiskar ju på ett lite annat sätt där också. Det är mycket sådana här korta kast. De ligger liksom bara och pitchar sådana här små korta kast hela tiden. Mm. Och då funkar det ju bättre med multi. Man fiskar mycket snabbare och smidigare med multi. Ja. Men ska du kasta lite längre och du har besvärliga väderförhållanden och sånt där, då är ju haspeln lite mer idiotsäker. Om vi, Daniel Andersson frågar, han undrar, var ska han leta efter abborren i en väldigt humusfärgad sjö med 3 meters maxdjup? Det är egentligen samma sak där, oavsett om det är djupt eller grunt, så leta strukturer. Mm. Någonting som bryter av mönstret, ja. Som vi var inne på tidigare. Vi har inte pratat så mycket om växtlighet. Nej, alltså de trivs i växtlighet och i kanterna på det också. Stubbvass och gläsvass kan de stå inne bland. Så nu får vi besök här. Det är fler som ska ut och känna på det. De vet att det... Fiskekollegor. Händer grejer på kvällen. Ja. Tjena. God dag. Det är ganska lugnt. Ja, det är svårt, men... Ja. Vi fick en fin innan. Jag tror att det är vår gode vän Skinnet Axelsson, va? Mm. Mm. Det är en av våra trognaste live-tittare. Mycket bra. Ja, bästa abborrdraget, det har du ju lite grann svarat på i med den här uteslutningsfrågan. Ja, jag skulle ha valt en chattis, ja. Kan jag säga. Tjenare gubbar, säger team Helan och Halvan. Ja, men det är ju Viktor måste det nästan vara. Hur är det med abborrens lek? Vart och när i tiden föredrar borrarna att leka? Sand, nate, vass och sten. De kan leka. Victor, jag har sett dem leka inne, många gånger inne bland sådana här stubbvass. Det verkar de gilla. Mm. De lägger gärna sin rom, eller rättare sagt, de lägger ju romsträngar. Hänger upp dem på växter. Grenar, ris, sådana grejer. Ja. Men jag har även sett dem leka bland stenpartier. Mm. Vad är det för djup, tror du? Vad brukar de? Det är ganska grunt. Jag har ju sett dem leka inne på halvmeters vatten. Men jag tror de kan leka betydligt djupare än så också. Ja. Det är lite grann att det värms upp snabbt där inne på det här grunda. Men jag tror de kan leka betydligt djupare än så också. Ja. När brukar den sätta igång leken? Det måste ju bero på, ja, det väder på var och vind. Var man befinner sig. Ja. Hemma i Skåne så brukar de börja leka ungefär tredje veckan i april. Okej, okay. Så exakt. Ja, ja. Mm. Det slår inte på många dagar, kan jag säga. Tredje veckan i april? Ja. Mm. Nu är vi lite längre söderut. Jag säger norrut. Ja, det är intressant det där. Det varierar lite beroende på var i Sverige man befinner sig. Ja. Ja, det känns som det kan bli en fisk.
De är på och petar rätt som det är, så kanske det blir lite mer stunds i huggen. Jag hade ett litet försiktigt pet på nekoryggen, men annars har jag inte känt någonting. Ja, vi kör vidare. Ta fler frågor. Kul att ni ställer så mycket frågor. Jättebra. Jag blev helt anförd här. Ja. Få öva på att prata och fiska. Jag håller med dig, det är lite tufft. Ja, alltså jag har väldigt svårt att koncentrera mig på fisket när man ska svara på frågor samtidigt. Johan Jönsson frågar, vad föredrar ni för teknik när vattnet är kallt och abborren är passiv? Ja, det är lite grann det vi kör med nu kan man säga. Så prova ibland med vanliga jiggar, men variera dem med lite Carolina och även dropshot tycker jag absolut är värt att prova. Speciellt om man har ett område där man mer eller mindre säkert vet att här står fisk. Ja. Dropshot är en rätt långsam metod, så det är ingen bra metod att söka av med. Nej. Men vet man att på det här partiet så står det fisk, då är det en väldigt effektiv metod att ligga och lirka på dem med. Mm. Det har vi faktiskt inte provat någonting idag. Nej, det har vi inte. Hade du ett spö riggat? Jag har ett spö tacklat. Vi får väl se om jag plockar fram det i ren desperation. Mm. När allt är helt förtvivlat. Ja. Det brukar gå att lirka upp dem på Carolina om de är lite tröga. Men man ska aldrig säga aldrig. Jag har varit med om dagarna när de inte hugger på det. Men så kan man då få ett par dropshot istället. Så. Mm. Vi får väl se vad vi hinner med att testa här. Jag tar med det handlar om att det ska komma en liten huggperiod där. Ja. De ska bli lite aktiva. Ja. Och som sagt, här brukar det komma nu på kvällen. Ja, jag hoppas det i alla fall. Det kan ju vara att det inte drar igång från ännu senare. Jag menar, det är ljust så länge nu om kvällarna. Så ibland har vi ju haft fiske in i mörkret. Så att det har inte börjat från i skymningen i princip. Nej. Så vi får väl se. Det är svårt att filma när det är mörkt. Ja, nej. Jag tror vi kommer att ta en här i när som helst. Som sagt, att fisk finns det. Det handlar bara om att de ska vilja. Ge oss en chans. Det har vi svarat på. Ja, du föredrar haspel före multi. Det har du också egentligen varit rätt tydlig med. Bästa färgen har vi snackat om. Tjocklek och längd på tafs, frågar Julius Malmström om. Vi kan ju börja med material. Jag kör en fluorocarbon tafs. 50-60 cm. Tjockledimensionen får man lite grann anpassa efter miljön. Är det ett vatten där man kan räkna med mycket gäddkontakter så kan man ju gott gå upp alltså till 35-40 kanske. Och är det ett vatten där jag inte räknar med att få några direkta gäddor så kan jag gå ner på 20-25. Mm. Men 0-25-0-30 skulle jag säga jag kör generellt. Det handlar ju också om att skydda den här tunna flätlinan mot stenar och sånt där slitage. De här tunna flätlinorna är ju jättestarka när de är fräscha och fina, men de är ju väldigt känsliga för nötning och slitage. Mm. Så har man en tafs närmast jiggen så skyddar man ju flätlinan också. När man är och rotar i sån här besvärlig miljö. Ja, ja det här är ju det är inte det värsta jag varit med om, men Nej. Det är ju lite hej och hå. Just den här där vi kör och ändå nu. Så är detta ett ganska snällt parti av den här ån. Det finns ställe där det är väldigt besvärligt. Ja, rent hopplöst har du det. Ja. många, men en och annan använder titan. Vad tycker du om det? Ja, det tycker jag... jag gillar inte det alls. Jag vill absolut ha fluorocarbon. Mm. Jag kan möjligtvis köra en jättetunn sån här Wolfram-tafs. Ja, Wolfram. Mm. Om det är riktigt besvärligt med gädda. Men 99% kör fluorocarbon. Ja. Jag kommer... Och jag tycker inte att jag tappar speciellt mycket gädda heller. Nej. Tycker de flesta gäddorna får man upp. De sitter ofta krokade väldigt långt ut i de yttre munddelarna. Ja. Ja, det minns jag väl för många år sedan. Du var faktiskt en av de första som för mig tipsade om just fluorocarbon. Men det var i samband med gösfisket när vi började bort den vertikala. Det är länge sedan nu. Herregud vad tiden har gått. Det måste ju varit sent 80-tal eller någonting va? Nej.
Bottenvertikal? Det nej, var 2006 var det, Jan. Jaha, jag tror det var mycket längre sedan. Nej. 2006 så lurade jag över Lokoppens till Sverige. Ja. Sebastian Lopez frågar dig, vilken abborre betyder mest för dig? Den största att du fångat i Sverige eller den största utomlands? Ja, du får ju berätta lite grann. Du har ju faktiskt en jäkla ovana att plocka stora abborrar även, även på, i andra länder. Hade jag fått välja så naturligtvis hade jag ju fått min allra största abborre i mitt eget hemmavatten. Ja, ja. Men om det nu inte finns den här abborren som jag jagar, då får man ju söka sig till ett vatten där det finns. Ja. Det är ju, alltså, vill man ha en riktigt, riktigt stor abborre så är ju första förutsättningen att man fiskar i ett vatten där de finns. Så jag uppskattar ju en fisk lika mycket oavsett var jag fångar den egentligen. Men hade det varit så väl att man kunde välja så hade det varit roligast att få den i sitt hemmavatten. Men nu är det ju inte alltid så att det simmar jättefiskar i ens hemmavatten. Du har som sagt, du åker utomlands. Berätta lite grann om vilka vatten du söker. Du behöver inte ange GPS-position, men Jag har varit i Holland några gånger och fiskat. Och det jag har sett där nere är ju framförallt att det är en del vatten som är extremt produktiva. Mm. Där är väldigt, väldigt stor gädda, där är väldigt, väldigt stor abborre och där är även väldigt stor ljus. Ja. Och är det då en sån här abborre man jagar som finns där nere, då får man ju helt enkelt åka dit. Ja. Det är ju ett val man får göra. Och du har ju lyckats, får man ändå säga. Ja, jag hade ju lite flyt i våras. Ja. Och fick en drömfisk. Eller jag fick väl mer än en egentligen. Men ja, jag fick ett nytt personbästa i våras då. På 2,7-10. Ja, alltså det är ju en sån otrolig fisk. Ja, den var ju lite speciell med eftersom den var så fruktansvärt kraftig. Den var, ja, om vi nu säger, bara 49 cm lång. Mm. Ja, det är ju absurd. Men den längden ska inte kunna väga så mycket. Men den var ju så hög i kroppen och så grov. Så det var ju helt extremt. Alltså. Ja, det var helt galet. Jag vet när bilderna kom på den där fisken. Jag trodde inte att den var... Helt unik fisk alltså. Ja. Men du gjorde väl något liknande förra året också, va? Förra året fick jag på 2,5. Ja. 2,550. Ja, bara en sån sak. Så det var inte det allra lättaste personbästarekordet att slå. Nej. Och då blev det fina gäddor också. Ja, då fick vi stora gäddorna. Ja. Gäddorna lyckades vi inte alls med i år. Abborrfisket var ju väldigt tufft i år också. Vi fick alltså 8 abborrar på 4 man på 5 dagar. Ja, det är inte många det. Så det var ju extremt få fiskar, man säger, fisketid och antal personer. Ja. Men hur kan det komma sig att ni hade så extrem medelvikt? Det är ju... Alltså det är väldigt grov fisk. Alltså, jag hade 4 av de 8 fiskarna hade jag turen att få. 2 av dem var över 2, så hade jag en på 1,8 och en på strax över kilot. Ja. Så det är väldigt stor fisk. Bara 1,8 är ju helt magiskt. Har vi sådana vatten i Sverige? Det är väl nästan... Nej, jag tror inte. Det är väl de här gamla kärnkraftsabborrarna möjligtvis. Mm. De som tjuvfiskades utanför kärnkraftverken som kan mäta sig lite grann med det här. Ja. Men annars så har vi inget Men sånt. Men det ska man låta bli. Ja, jag tycker absolut att man ska hålla sig till reglerna. Martin Odd frågar, han tycker att det är gött med livefiske och det tackar vi för. Vad har ni för tips att hitta abborren under sommaren i Blekinge? Ja, du. Har du fiskat runt? Jag har aldrig fiskat abborre i Blekinge. Jag har fiskat i Mörrumså någon gång men aldrig ute i skärgården. Där finns ju stora abborre. Ja. Jag skulle gissa att de drar omkring i mindre stim eller grupper. Och samma sak där kring strukturer. Växtbälten. Naturligtvis så ska man alltid vara observant på var finns maten. Mm. Jag menar, de är ju aldrig långt ifrån käket. Nej. Man kan använda ganska lika strategier var man än egentligen befinner sig. Ja, alltså leta saker som bryter av omgivningen. Grynnor, hamnmiljöer som vi var inne på lockar ofta till sig abborre. Mm. Strömsatta sund, åmynningar. Mm. Platser där bytesfisken samlas är ju alltid intressanta.
I de här kräftsjöarna jag fiskade ett par, tre stycken så letar vi alltid stor sten. Eller stor, det behöver inte alls vara stor, men stenpartier helt enkelt. Det kan vara kanter med hårdbotten och sten eller stengrynnor och sånt där som drar till sig fisken. Ja. Och fiskar man mitt på dagen så står kanske abborrarna lite längre ut på djupare vatten. Och sen på kvällningen om de ska jaga så kommer de upp på grynnorna och jagar. Mm. Så det kan ju vara mycket slit det här att lokalisera fisken i vissa vatten. Alltså det är speciellt i skärgården då som det är mycket vatten. Stora vattenvillor att testa. Återigen, om man fiskar mycket så får man ut och jaga helt enkelt. Oj, fick vi besök. En kompis, sportfiskekompis. Du kör på med kedjiggen, Janne, eller? Ja, jag tänkte jag skulle... Jag fick ju förtroende för den. Mm. och så har det ju varit ett par pet. Men de är inte så där så att de slänger sig över grejerna direkt. Nej, de kastar sig inte över pojlarna här. Hårda bud. Hur tänker du nu? Ska du prova någonting annat? Jag ska sätta på en kedjig här som jag ska göra några kast med senare. Om jag ska köra på Carolina. Jag tänkte faktiskt att jag skulle byta till din lilla Neko. Grej där, jag tycker det är så spännande. Då ska vi försöka få upp lite fler frågor. Var ärlig nu Jörgen, har du en ABU-reflex-spinnare i betesboxen? Jag har inte i den här betesboxen, det kan jag säga. Jag har säkert någon liggande där hemma i någon låda någonstans, det kan jag nog garantera. Men, jag kan lova det. Det är väldigt... Det var en rolig fråga. Ja, alltså, det var faktiskt väldigt, väldigt länge sedan jag fiskade abborre med spinnare. När man var yngre så gjorde man det hela tiden. Ja, men det är väl... fisk hur? Ja, ja, alltså, det är ett bra abborrbete, men det är väl mest att jag stör mig lite på det här med lintvinn och... Det är inget bete som kastar speciellt bra heller. Och så jag minns faktiskt inte när jag fiskade med spinnare sist. Men när jag var yngre så var det ju väldigt ofta man körde spinnare. Det var mitt favoritbete när jag var ung. Det var det absolut. Och jag fick väldigt mycket fisk. Ja, ja, ja. Men jag måste säga att när jiggfisket kom. Då minns jag att de första jiggarna var ju... vad heter det, marabojiggar, fjäderjiggar helt enkelt, så tyckte jag nästan direkt att jag kunde upptäcka att jag fick en mycket bättre medelvikt. Ja, sen fick jag mycket mer fisk på de första jiggarna som kommer ju ofta ganska hårda i materialet, de simmar ju inte så bra i låg fart. Det är någonting jag tycker är viktigt. Alltså det som kännetecknar en bra jigg är att den ska simma fint även i låg fart. Och det är det ofta de här lite mjukare jiggarna som funkar bättre. Jag tror att det är fisk som är uppe och sprattlar här, men det är vår kamrat som kastar långt. Som sagt, spinnare kan vara nog så effektivt. Speciellt på sommaren när det är varmt i vattnet så kan de ju gå igång på det. Ja. Men jag minns faktiskt inte när jag fiskar spinnare sist. Jag har någon sån här... lite avsky mot spinnare. Det är väl det här gamla lintvinnet som lever kvar och spökar. Det var rätt hårda bud ibland med 020-025 nylonlina och ett tvinn av Guds nåde. Dåliga lekan och sånt som inte fungerade. Hur ska jag fiska den här Neko? Du ska knycka hem den på botten och sen lyfta den ibland så den tar ett litet skutt och så lite pauser emellan. Ja, och mycket linkontakt antar jag. Ja, hela tiden. Det har vi inte pratat någonting om, men... Det är ju A och O, allt jiggfiske. Precis. Och abborren är ju snabb. Gösen kan ju vara ännu snabbare. Det minns jag att det var en väldig lärdom när vi började bottenvertikala och jiggfiska gösen. Att hade man inte koll på linan så fick man inte lika mycket missa fisk. Missa huggen om man inte är med på noterna. Ja. Ja. Tiden går och det har inte varit någon huggperiod än. Men när man deppar som värst. Vi får se om det händer någonting. Då ska vi se. Jajamän. Jörgen hade en reflex hemma i alla fall. Det tror jag nog att det ligger någon gammal reflex någonstans.
och lurar i någon låda. Får man bra betalt om man jobbar med på fiskebutik? Vet du det? Nej. Vet du inte eller får man det inte? Fiskebranschen generellt sett är ju ganska... Det är ju ingen penningstark bransch om man säger. Utan det krävs ju att man gör det lite grann för att man är intresserad ja, av det också. Ja, visst är det så. Det är ingen högavlönad bransch, men det är en väldigt rolig bransch med mycket glädje. Ja. Man får se det som en positiv grej också. Ja. Jakob Blad frågar, vart hänger abborrarna mitt på dagen under sommaren? Får mest bara gös över grynnor och djuphålor? Det kan vara att de är väldigt passiva mitt på dagarna. Ibland ser man dem på ekolödet, men det är väldigt, väldigt svårt eller nästan till omöjligt att få dem att hugga. Mm. Och sen så då framåt kvällen eller på morgontimmarna så är de lite mer aktiva, kommer in lite grundare och jagar. Mm. Så de kan ju vara väldigt passiva. De kan ju stå lite djupare ner på en brant eller ut på slätbotten mitt på dagarna och vara väldigt, väldigt svåra att få att hugga. Tycker du att vid sådana tillfällen så ekolod är det... Ja, det är, vissa gånger så kan det hjälpa en att hitta fisken. Och sen, det hjälper inte dem, du får inte dem till hugga. Men du kan ju lokalisera dem och hugger de inte just nu så kan man ju komma tillbaka några timmar senare och prova igen. Ja. Till exempel då framåt kvällskvisten. Och under sommaren är det ju ännu tydligare det här med att huggperioderna är koncentrerade kring morgontimmarna och kvällstimmarna. Mm. Det är ju ännu tydligare ju varmare det blir i vattnet. Ja, det är inte minst den här dagen verkar tyda på det. Det är som sagt inte helt lätt det här. Nej, det var en tuff uppgift vi tog på oss. Det är mycket annat kan man inte säga. Men jag tycker det är så spännande det här med Neko. Det ska ju vara. Jag vet inte, jag upplever också att har vattnet blivit lite högre? Eller är det bara en illusion? Nej. Ja. Nej, jag tyckte strömmen har blivit lite. Nej, det är ungefär som innan. Mm. Kanske att det strömmar lite mer. Ja, jag fick bara den känslan på linan. Det är ju i så fall, då borde det vara att vattnet sjunker lite i så fall. Mm. Och lite mer fart på. Ja, vi kör vidare. Vilka rörelser på betorna föredrar du sommartid jämfört med tidig vår och sen hösten också? Förutom alltså, att fiska liksom högre upp i vattnet och farten. Det blir ju automatiskt att när du ökar farten så ökar du frekvensen på rörelserna också på betet. Ju. Ja. Det är ju lite så. Jag vet inte vilket trick vi ska ta till just nu men... Tror du att väldigt snabbt... Nej, det här är snabbt fiskade jiggar tänkte jag säga. För det enda jag inte har provat det är att trycka upp lite fart på grejerna. Men ja, det känns inte som rätt taktik. Skulle bli väldigt förvånad om det var det som... Snarare kanske bara att vi måste hitta aktiv fisk. Ja, alltså jag tror att det man kan hoppas på är att det kommer någon liten huggperiod här nu. Under kvällen. Men det är ju ingen garanti. Det kan ju vara att de börjar nappa lite senare. Ja. Vi sa ju det innan att abborrfiske kan ju vara så oförskämt enkelt och så urbota vidrigt, vedervärdigt svårt. Mm. Det är en av våra lynnigaste fiskar, banne mig. Ja, emellanåt så kan de ju driva en till vansinne. Så det... Vad kör ni för vikt på huvudena nu? Vad har vi för någonting? 5-7 gram. 5-7 ungefär. Ja. Mm. Det är väldigt fina förhållanden. Svag ström, ingen vind. Ja. Man har ju bra kontakt med betet. Vi får tipset att sikta på en stinger från Simon Kjellgard Grising.
Men jag tror jag har ingen med mig så. Nej, faktum är att jag tycker det är ytterst sällan det hjälper med stinger när man fiskar abborre. Det kan vara ibland när man kör dropshot att de är nöjpa lite i egen. Men för det mesta så de här mjuka betarna har de väldigt lätt för att inhalera. Ja. Så jag tycker det är inte ofta jag känner att jag behöver en stinger när jag fiskar abborre. Nej. Vad rekommenderar du för krokstorlek på Ring10s ST? Frågar Johnny Niklasson och så tackar han för grymma beten. ST, alltså det är ju den andra med shadtailen. Mm. Kör han en offset-krok så en 3-0 är väl ganska lagom. Kör han en jigskalle så ja, 3-0, 4-0. Mm. Någonting sånt. Oj, jaha. Han är inte ens. Där är Sten där med. Ja, där. Nej, det gick bra. Ibland har man lite tur. Det här med offset-krok, det är också någonting. Det fanns ju inte för... Ja, det fanns, men folk använde det inte bara för några år sedan. Det har kommit väldigt hårt. Fördelarna? Alltså, det gör ju att man kan fiska i miljöer som annars kan vara väldigt besvärliga att fiska i. Ja. Jag har inte själv fiskat så där jättemycket med det tidigare. Jag har kört det lite grann till ljus när jag kört dropshot. Mm. Men det var egentligen en tur till Spanien som fick mig att inse hur fantastiskt effektivt det kan vara ibland när man fiskar i såna här miljöer med mycket gräs, träd, grenar och sånt där. Mm. Kastar du in en vanlig jig så sätter du det 10 gånger av 10. Men om du kör med en offset-krok och tacklar jiggen och lite weedless så kan du alltså på ett effektivt sätt fiska i de här miljöerna. Och det är ofta där fisken håller till också. De trivs ju inne i växtlighet och inne bland träd och grenar och sånt där. Så det många gånger så är det nästan en förutsättning. Så det gör ju att man helt plötsligt kan fiska på platser som man drar sig för att fiska på med vanliga jiggar. Och du tycker inte att man krokar sämre? Jag tycker att man krokar aningen sämre, men det viktiga är ju egentligen att man har bete som lätt glider undan. Alltså som lätt glider ner på kroken. Mm. Har du ett stort bete med mycket kött, om man säger, då krävs det ju mer kraft för att trycka undan det betet så att kroken blir fri. Men har du en sån här liten jigg så tycker jag det funkar väldigt, väldigt bra, måste jag säga. Och det gäller ju även de här. Jag har kört mycket med de här hypotisarna. De funkar också väldigt, väldigt bra på offset-krok. Däremot så tycker jag chattisarna är lite för höga. Det är lite för mycket kött i dem alltså för att de ska tryckas undan på ett lätt sätt. De ska ju kasa ner när fisken hugger så du kan kroka fisken. Ja. Jag kanske ska prova en sån där. Var det inte en sån du satte på? Nej, det var en chattis du satte på. Gör så, jag tar en sån där. Jag var och drog lite grann i den, men jag fiskar alltså, ännu grundare. Jag tycker inte om att tackla shad-teasen med offset-krok, för den är så mycket högre. Det är mycket mer material i den, så att säga. Ja. Men däremot de här slanka hypotisarna kan funka ypperligt att köra en offset-krok på. Testar. Jag tycker det krokar aningen sämre med offset-krok, det gör det, men jag skulle nog vilja säga att det funkar bättre än vad man tror. Du når mer fisk på sådana ställen som... kan fiska på helt andra miljöer, i helt andra miljöer som man inte klarar av att fiska med en vanlig jiggskalle till exempel. Vad var det för... Den här känns lite lättare. Den var lite... Ja, den väger bara 5 gram. Mm. Kanske det de vill ha. Det gör ju också att den sjunker långsammare om de är tröga. Mm. Det är samma, fiskar man inne bland växtlighet och bråte så blir det lite lättare om jiggen sjunker långsammare. Ja. Ja, en del gäddfiskare har ju faktiskt också börjat bli väldigt frälsta i offset-krokar och in bland näckrosor. Och... Det kan vara mycket, mycket effektivt. Vi kör vidare. Någon som tycker att headlight-jiggen såg fin ut och säkert funkar på havsöring också. Absolut, jag har fått många öringar på den. Ja. Men framförallt så har jag fått många öringar på ringteasen. De är som tokiga, den ser ut lite grann som en borstmask eller någonting sånt. Ja, De är helt tokiga på den, kan jag säga. Och den har funkat fint
Varför har jag inte provat en sån egentligen? Den hade ni väl också fått bra på här nu? Ja, det är den jiggen som har varit bäst här i år nu i vår. Generellt sett så har det varit då korta hookperioder när de har varit lite mer aktiva när shad-jiggarna har funkat bättre. Och framförallt så har man lite högre snitt på abborrarna man får på shad-jiggarna. Mm. Jag fick en fråga om vad är största bifångsten eller vad är några spännande bifångster du har fått på i det här fisket? Ja, man har ju fått allt möjligt. Alltså gäddor får man ju hela tiden. Ja. De jämna mellanrum. Alltså, det får ju ganska många stora gäddor, 7-8-9 kilo. Ja. Det har man ju fått några stycken. Ja, det är rätt roligt. När jag var i Spanien och fiskade abborr fick han ett par malar. Ja. Bland annat en mal på 25 kilo på det spöet du använder där. Helt otroligt. Så det blev en rätt häftig fight kan jag säga. Ja. På ett abborrspö. Då fiskade du efter abborre? Det var också på en sån här ringtease jag fick den. Helt galet. Men tror du inte jag ska prova en sån nu då? Jo, absolut. Där är den. Ringtease. Också sånt där bete som för några år sedan. Den fanns i handen, men ja, folk använder dem väldigt sällan. Ja, jag har ju fiskat väldigt mycket med den typen av jiggar i de skånska åarna. Ja. Sen har vi tagit fram den här. Den här ser inte riktigt ut som de maskjiggarna gjorde tidigare. Att de har ju lagt till en liten tipp där på stjärten som gör att den simmar bättre i låg fart. Mm. Extremt mjuka också. Så det har ju utvecklats en del. Ja, det är det roliga med sportfiske också. Det är hela tiden nya spännande. Jag vet inte annars sätt. Vad man har fått för bifångst. Och havsöring får man ju ofta om man fiskar abborr i strömmande vatten. Gäddor, mal som sagt när jag var i Spanien. Mm. Ibland får man ju någon id eller braxen som hugger på jigg. Det är inte helt ovanligt. Jäklar, idarna kan sjunga i rätt bra. Ja. Det är faktiskt en underskattad sportfisk tycker jag. Jag vet, här i ån har de fått flera stycken sytare på ringtease nu i år. Som var alltså hukt på jiggen. Mm. Hur går det, Mikael Ao från Stockholm, vår gode vän. Hur går tankarna kring abborrens trivseltemperatur? Hur liksom förhåller du ditt fiske runt temperaturer? Jag fiskar generellt mindre abborre mitt på sommaren, men det är ju för att de ofta är lite slanka och magra. Mm. Därmed så är de ju roliga fångar, för det är ju ett jädra tryck i dem när det är varmt i vattnet. Ja. De kämpar ju som demoner. Men jag fiskar ändå inte lika mycket på sommaren som jag gör på våren och hösten, eftersom de är lite bättre kondition då. Men annars är ju abborren en sån här fisk som, det är ju en värmeälskare, så det kan ju nästan inte bli för varmt för abborren. Nej. Sådana här riktiga supervärmeböljor som det kan vara på högsommaren ibland, då dör ju nästan allt fiske. Utom abborrfisket. Det blir bara bättre och bättre verkar det som ju varmare det är. Däremot så blir det ju då gärna koncentrerat i morgon och kvällar. Ja. Abborrsäsongen är ju rätt kul i och med att den är faktiskt från... Ja, året runt. Från den första i första till sista i tolfte. Bara olika sätt att ta dem. Fiskar man de här åarna och i Skåne och fiskar man dem på vintern också? Ja, om det är det, isfritt. Det som är problemet ibland är att de här skånska slättåarna, de blir ju väldigt lätt grumliga. Mm. Och är det då på vintern om det är tjäl i marken så kommer lite snö som smälter eller regn så rinner det ju rätt ut. Och, ja. Så men är det vettiga förhållanden så kan man fiska på vintern också, absolut. Mm. Det är ju lite trögare när det är riktigt, riktigt kallt i vattnet. Det är ju inget tvekan om den saken. Men det går absolut för fisk. Och här vet jag att de har bra fiske så fort de öppnar fisket här. Så det går absolut. Ja. Ja, det är en härlig sportfisk. Som inte vill hugga idag. Nej, idag är den inte så härlig. Just nu. Nu är den en rätt irriterande fisk just för sekunden. Ja, tur att vi har frågor när vi inte får någonting. Daniel Johansson gillar din båt. Du får nästan berätta. Jo, det kommer här också. Tobbe undrar, vad är det för båt vi fiskar ifrån? Det är en... Får visa lite kotten. Filma lite här och där. Det kanske du har gjort. Alumacraft Escape. Den minsta modellen.
väldigt smidig båt, lätt att hantera själv och ganska okej även på lite större vatten. Mm. Jag använder till det mesta. Har du... du föredrar till det, höll jag på att säga. Ja, på en sån här liten båt så tar en styrpulpet alldeles för mycket plats. Ja. Jag har ju så jag kan sätta i en eller två stolar till, men nu plockar jag ju bort dem inför filmningen här för vi skulle få utrymme. Men en styrpulpet i en sån här liten båt, den bara skäla utrymme. Det ser jag ingen fördel med. Nu satt jag på den där lavapudgen igen. Du dras den hela tiden. Jag visste det fånigt. Nej, men det blir ju så när man har fått en fin fisk på ett bete. Så. Jag har alltid varit en väldigt stark anhängare av att om man tror på någonting så ska man använda det. Absolut. Sen får man absolut inte vara rädd för att experimentera. Men det har tittarna fått... sitter också en lavapudge. Titta där! Ja. Titta, nej, det har jag fått från flugfisket. Om man inte tror på det man gör när man fiskar, om man tycker abborren är grinig ibland så kan ju havsöringen vara stört omöjlig. Mm. Och om man inte tror på grejerna man kör med så då blir det tunga dagar alltså, utan fisk. Man kan ju ofta gå två vägar alltså, när man fiskar när det gäller det här med att hitta rätt. Alltså, antingen så kan man ju bita sig fast för något sånt här bete som man vet brukar fungera. Ja. Och bara tro stenhårt på det och hoppas på att det kommer en hopparegel. Ja. Eller så kan man ju jobba som en galärslav och gå igenom lådorna framlänges och baklänges och testa olika metoder. Och... Så det finns ju två vägar att gå när man inte får någon fisk. Kör vi väl något mellanting idag, vi sajfar lite. Det hjälper inte ändå. Vi har ju fått en. Jag tänkte, det här med färger på linan, du har ju neutralt eller... Nej, den bleknar. Jag vill gärna ha en färg som jag ser tydligt. Jag skulle helst vilja ha den färg som syns bäst i lite besvärda ljus, det är fluorescerande rosa tycker jag. Ja. Du tror inte det har någon betydelse för... Nej, jag har inte märkt det. Man kör i den här fluorkarbontassen närmast betet så... Nej, tycker inte det är något problem. Nej. Absolut inte. Och vet du vad som har hänt mig? Jag börjar se sämre ju äldre jag blir. Välkommen i klubben. Ja. Så att jag kommer nog gå över på färgade linor på allt. Jag har alltid haft mossgrönt. Jag har inget bra skäl till det. Bara nej, men jag hade någon liknande inställning tidigare. Men jag tycker faktiskt att fördelarna med att kunna se en tunn flätlina överväger nackdelarna. Och det är samma när man vertikala ljus och sånt. Man vill gärna kunna se linan och man har ju den här tafsen av fluorkarbon närmast bete. Så jag kan inte påstå att jag upplever att det stör på något sätt. Nej. Bra. Då känns det bättre. Ska jag byta alltihop snart. Elände det där. Passera 25. Då händer det grejer. Ja, vilken båt, det har vi snackat om. Det låter bra. När kommer de nya färgerna i butik på Shad Tees? Och planeras det fler färger för Ring Tees? Folk kan dina beten, hörru. Där har ju släppts ett antal nya färger redan i år. Okej. Okay. Det var 4 eller 5 nya färger. Mm. Varav lavapörchen är en av dem. Den kan jag rekommendera. Så där har ju redan kommit ett gäng nya färger i år. Okej. Sen ringteasen tror jag det dröjer något år innan vi kör. Den är ju ganska färsk på marknaden som den är. Mm. Det dröjer säkert något år innan vi kompletterar den med lite nya färger. Jag har redan en del idéer så. Ja. Men det dröjer nog något år skulle jag tro. Det där är ganska intressant tänker jag. Liksom, hur får du influenser och hur tänker du när du är med och påverkar färger och... Det är ju mycket, man går ju mycket efter tidigare erfarenhet och ja. Sen vill man ju prova något nytt ibland, något som sticker ut. Och det är inte bara jag, alltså vi är ju flera som är inblandade och det kan ju vara vilda diskussioner ibland. Och ja. Den ena tycker det och den andra tycker något annat. Och, så ibland så får man ju kompromissa. Ja. Och sen är det ju lite, så får man ju gå lite efter vad som säljer. Är det några färger, man kan ju tycka en färg hur fin som helst. Men säljer den inte så, då åker den ju. Ja, precis. Era kunder måste ju vara också de bästa smakråden. Ja. Precis, så är det ju. Man får ju, när betor funnits ute på marknaden ett tag så har man ju statistik. Då ser man vilka betor som säljer. Ja.
Och det är ju inte alltid det är de betarna man tror. Nej. Det är ju många gånger man blir förvånad. De man själv kan man tycka lite sämre om kan vara de som säljer bäst. Ja. Och ens egna favoriter kan vara de som säljer sämst. Och det skiljer ju så mycket från vatten till vatten vilka färger som går hem. Och de färgerna som vi använder mycket i Sverige, det är inte alls säkert att, ja, kanske. Det är inte alls säkert att de funkar nere i Europa. Nej. Så ibland är det ju att man ska ta hänsyn både till den svenska marknaden och till den utländska marknaden. Ja, det tror jag. Det är nog en hel del som inte har tänkt på det. Generellt sett så fiskar de ju mer med grälla beten i Europa, för de har mer färgade vatten skulle jag vilja säga. Mm. Jag tror vi kör mer naturliga färger här i Sverige. Det vet jag. Kollegor till dig från Europa faktiskt. De fiskar gärna limegrönt. Ja, det är mycket färgartäger och sådana här grejer. Ja. Så det skiljer sig mycket det där. Så tar man fram ett nytt bete så ska det ju passa både den svenska marknaden och de andra länderna som man säljer i. Mm. Joel Johansson säger hej Jörgen och Jan. Han tycker vi har trevligt väder och att programmet är trevligt som vanligt. Det tackar vi för. Han undrar ditt absolut bästa abborrminne. Det kan ju vara, du har ju berättat om fantastiska fiskar, men det kanske inte är ditt. Ja, dina holländska äventyr. Det är ju väldigt svårt det där. Alltså, det är ju ofta den stora fisken som är färskast i minnen som jag minns. Men jag menar den här allra första stora abborren jag fick på riktat fiske den här marsdagen 1981. Jag menar den kommer jag aldrig glömma så länge jag lever. Nej. Man var en liten parvel och bara få se en sån abborr. Liksom, det var ju något helt abnormt. En abborr i den storleken. Ja. Det är ju ett sånt minne som man kommer att bära med sig hela livet. Och den hade jag ju som personligt rekord i många, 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 många år innan jag lyckades överträffa den. Alltså. Ja. Ja, fantastisk fisk. Men som sagt, den här stora jag fick nu i våras på 2,7. Ja, det är så absurt stora abborre. Det blir nästan overkligt på något sätt när de är så stora. Vad tror du om svenska rekordet då? Det är ju, det firade 30 år tror jag det var i år va? Det var förra året. Det är ju ett av de rekord vi har som är absolut mest svårslaget skulle jag säga. Definitivt är det. Mm. Ja, de fiskarna som kom upp ur Hellersmyr, det var ju ett stört vatten. Ja, ja. Kraftigt försurat vill jag minnas va? Det var ett vatten med ett stort tusenbrödarbestånd av abborre och så sattes där i ett antal lite större individer som kunde ha lite fest. Okej. Okay. Så det var ju några få stora fiskar som nådde enorm storlek under några år. Sen så till sist så blev de gamla och dog ut. Ja. Ja, det hittades väl till och med någon ännu större än svenska rekordet, har jag någon gammalt minne av död. Eller? Det förra rekordet innan det som gäller nu togs ju också heller som jag gör på Pimpel. Ja. Den också på 2,7 av Per-Erik Jakobsson på Sportfiskarna. Ja, herregud. Och så hittades där då en död fisk lite senare som var ännu större än det gällande rekordet. Mm. Så där var några få gigantiska abborrar som fanns i det här vattnet under några år. Sen så till sist så de dog väl ålder skulle jag tro. Ja. Och någon reproduktion var det väl knappt i det vattnet som sagt? Jo, reproduktion var det ju, men det var ju sådana här tusenbrödarvatten så de förblev ju tusenbrödar så att säga. Okej. Så det var ju de här de satte i som var lite större som kunde börja äta och de här mindre kusinerna som växte sig till enorm storlek. Ja, när det blir svårslaget. Ja, det kan komma en sån här abnorm fisk igen någonstans ifrån det. Jag menar, jag ser på gäddrekordet nu, men det känns ju som ett av de mest svårslagna rekorden. Det tycker jag. Jag får faktiskt ta och gratulera Fredrik Johansson till det nya svenska rekordet på gädda. Hatten av, ja, hatten av. Alltså det är... Vilken fisk. Det är ju ett rekord vi har lite grann väntat på, längtat efter. Ja. Och det jag tyckte var allra roligaste var att det var en kille som var duktig och seriös och målmedveten i sitt fiske och lagt ner den här tiden. Många års slit. Ja. Och sen en extra eloge till att hålla det hemligt från 1 april. Ja, det var inte dåligt det heller. Men det var en makalös fisk. Alltså det, jag vet inte, man saknar nästan ord. Ja. Ja, stort grattis.
När kan man köpa Hypotis? Det har du, den kommer till hösten. Jag tar den här 3,5-tummaren, kommer i början på september. Och det är den lilla det? Ja, den lilla. Den andra finns ju ute, 5-tummaren. Ja. Men den lilla kommer där i, jag skulle gissa på, i början på september. Ja. Pelagiskt vertikalfiske efter abborre. Kristoffer Lindqvist frågar, hur fungerar det? Är det alltid bättre att leta upp abborrstim och kasta, eller ska man försöka ge sig alltså på dem? Jag har, om man tänker efter, hur mycket abborre får man när man vertikalfiskar ljus? Man jättelite. Får ytterst sällan någon abborre. Och det tar jag framförallt bara på att man använder fel beten. Medan ljusarna vill ha beten som är väldigt lugna och försiktiga i rörelse, så är det ju nästan tvärtom för abborre, att de går igång på mycket rörelse och fart. Ja. Så man har olika beten och man fiskar dem på olika sätt. Så hade man valt en annan typ av bete så hade det säkert funkat att vertikala dem också. Det tror jag. Men jag tror man är mer effektiv om man väljer då någon form av paddeljig. De kan ju ställa till det lite grann, abborrarna. Det har ju faktiskt hänt att såna här små kompakta stim, att man har misstagit dem för gös. Både på S-syn och på annat sätt. Och jag har vid något tillfälle haft med överbalanspirk ut. Och då kan det hända grejer. Jättebra. Då kan det hända grejer. Ja. Så att visst kan man fiska dem pelagiskt, men inte med... Det ska man andra typer av bete med lite mer fart och röra sig. Hugg nu då. Tiden rinner iväg. Ja du. Det skulle inte förvåna mig, jag har inte kollat, men det kan till och med vara som så att vi köper övertid. Jag vet inte. Kotten nickar här. Det är bra det, kotten. Filmkotten, igelkotten. Kotten gillar att köra övertid. Ja, kotten. Vi kallar honom för övertid. Överkotten. Överkotten. Ah, vi kör lite frågor till. Vi ska banne mig försöka in i det sista. Vi hade i alla fall tur med vädret, ja. Mycket elektronik i din båt. Använder du den när du söker abborre någonting? Ibland. Ja. Det beror lite på vilken typ av miljö man fiskar i. Här tycker jag inte att jag har någon jättenytta av den. Och framförallt så hittar jag ju ingen fisk på den här grunda miljön. Nej. Men däremot om man är på sjöar och sånt där, så kan man ju ha en oerhört nytta. Och framförallt leta efter tänkbara platser. Mm. Hitta tänkbara ställen som kan hålla fisk. Undervattenstrukturer, kanter, stengrunder etc. Så visst kan man ha nytta av det. Och där är ju side-imagen bra också. Man ser ju om man ligger en hög med stenar. Och ja, side-imagen är en välsignelse på många sätt. Jag kör 2 stycken Onyx-8. Så kör jag side-image på den ena. Och så kör jag 2D-load och kartplottar på den andra. Delar bilden. Nej, jag har aldrig upplevt egentligen abborre. Visst har man nytta som sagt, men abborren är ju ingen teknikfisk som gör sig på det sättet. Nej, det är absolut att man har nytta av det när man kan lokalisera fisk ibland och stim ibland och sådär av abborre. Men det är nog lite mer att hitta rätt plats eller tänkbara platser. Och det är inte så att man letar individer på samma sätt, men det fungerar naturligtvis. Om man nu jagar pelagisk abborre, och så funkar det ju på samma sätt som ljusen. Ja. Var det att man då förmodligen ska tänka på att köra annan typ av bete? Ja, jag har förvånat mig många gånger att det är så. Det är väldigt ofta abborrarna upp och tittar på ljusbetarna. Ja, gärna följer efter. De kommer som raketer och är jättenöjfäkna, men de hugger aldrig. Nej, och de är lika besvikna, höll jag på att säga, varje gång när de ser vad det är. Vänder ner igen. De kommer som raketer och sen vänder de ner. Ja, herregud. Synd att Dejan inte kunde vara med. Det håller vi med om, ja. Simon. Fungerar crankbaits på våren? Alfred Lövgren undrar. Kan göra, absolut. Ett underskattat bete tycker jag. Jag är väl lite grann besviken på mig själv att jag inte har provat det mer nu i vår faktiskt. Dejan testade en dag, han var här och fiskade och hade dåligt fiske på de vanliga jiggarna. Då fick han några abborrar på wobbler faktiskt. Spännande. Ja. Där har vi ytterligare då ett exempel på att man ska byta och försöka och testa sig fram. Sen har han då fortsatt att testa det ytterligare ett antal gånger utan att lyckas. Så det visar liksom att
Bara för att det funkar en gång så är det inte säkert att det funkar nästa gång. Nej. Men det kan absolut vara. Jag har en låda wobbler med mig, men i och med att tiden är begränsad här så valde jag liksom att inte. Det kändes inte som att det var det som var det hetaste. Utan det är mer en sån här, någonting att ta till när inget annat funkar. Ja. Det vilar en förbannelse över de här lejefiskarna, Jan. Nej då, inte alls. Inte alls. Vi har fått massor med fisk, men ibland vill det sig bara inte. Ja, vi får väl hälsa till Erik Wahlman. Vi har inte fått något, Erik, det är du. Då blir han glad. Han gillar när det går dåligt. Ja, jag vet att han det är någonting. Det är det här stora komplexet. Ja, vi är ju egentligen mycket bättre. Ja, herregud. Mete på abborre. Är det någonting du har sysslat med? Massa. Mm. Vad ska man ha för bete? Vad ska man ha för betesfisk? Ja, små mörtar, små löjor. Mask, tångräka. Mm. Det var lite på vilken miljö man fiskar i. Tångräka, det var länge sedan man hörde. De här bräckvattensabborrarna som är de skånska åarna älskar ju tångräka. Mm. Det finns nog inget bete som slår det. Minns jag faktiskt att jag sett dig på tv. Fiska med tångräka i en landskamp har jag för mig att det var. Ja. Ja, det är ett makalöst bra abborrbete för de här bräckvattenabborrarna. Men jag har mer eller mindre, man kan säga, jag slutat använda levande bete. Och det är bara absolut inget ont om någon som nu använder det. Det är upp till var och en. Men dels är det en bekvämlighetsgrej. För det är nästan ett heltidsjobb om man ska hålla på och jaga betesfisk och hålla dem med liv. Och, jag gillar inte det. Sen tycker jag det är roligare att fånga en stor fisk på ett konstbete. Jag uppskattar en sån fisk lite mer. Ja. Jag tackar inte nej till en stor fisk på ett naturligt bete, men kan jag få den på ett konstbete så värderar jag den personligen högre. Ja, jag förstår vad du menar. Jag håller med dig. 100%. Och just då att stå så här och jigga och känna huggen, och det är ju helt magiskt när det väl flyter på. Det kan ju vara stenhårda hugg ibland. Ja. Visst, det är spännande att se ett flöte dyka, men det är ännu häftigare att känna huggen. Och jag håller med, 100%. Det blir lite aktivare när man fiskar så här. Jag tror att det kan vara ett av skälen till att jag själv blev så frälst av det pelagiska vertikalfisket. Jag har först och främst bottenvertikalet. Mm. Men det var ju de magiska huggen. Ja. Det aktiva i det fisket. Och jag menar, abborren, när den verkligen är i stöten, den är inte långt efter. En stor abborre som tar en kedjig när abborren verkligen jagar ordentligt. Mm. Och det är stenhårda hugg. Ja, karatehugg. De kan damma på bra. Likaväl som de kan vara så lätta och försiktiga. Ja. Så ibland så blir man förvånad. Så försiktiga de kan vara. Jag tycker nu har vi kammat av det här partiet ganska grundligt. Ja. Det hjälper inte. Nej. Ja du, Jörgen. Tiden rinner ut. Tiden har runnit ut. Så är det. Det blev övertid med en kvart idag. Mm. Det hjälpte inte ändå. Nej, men Kunde du inte ge ett fan i den här abborren innan? Jag ångrar. Nästa gång ska jag tänka på det. Aldrig ta en fisk innan. Det är som det. Men jag vill tacka faktiskt för det här fisket. Och det är alltid roligt att lyssna på dig, därför att du är en otroligt engagerad och begåvad sportfiskare, så att det har varit ett rent nöje. Vi kommer tillbaks med mer livefiske. Jag tror att nästa blir den 23, och då ska vi trollingfiska. Ni får hålla koll på YouTube och på Fischeko, så ser ni när det kommer upp nya livefisken. Men jag har förmätt det den 23. Efter det så är jag nästan säker på att vi kommer att göra ett gäddavsnitt till. Det var allt för idag. Tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Många vettiga bra frågor. Ja, det är frågorna som gör de här programmen så roliga att hålla på med, helt enkelt. Det är synd att vi inte har mer tid och han svarar på fler, men vi gjorde vårt bästa. Vi gjorde vårt bästa. Tack så hemskt mycket. Ses snart. Ha det gott.
Det är det verkligen. De verkar osugna på mina flugor. Ja. Det är sån här, jag kanske ska glömma allt jag har sagt hittills nu då. Sätta på en flytlina och en liten nymf. Flugan som sådan är ganska så diskret faktiskt när den kommer i vattnet. Ja, de är roliga de här specialkasten. Hur kommer det sig att du hamnade i steelhead-kretsar? Ja, men det är faktiskt genom guidningen. Ja. En av kunderna där nere hade med sig en kille som heter Dylan Tomain som är ambassadör för Patagonia och jobbar mycket för att bevara steelheaden och det idag. Och Dylan och jag bondade och det gjorde även Tim då som var med. Mm. Och då blev jag ditbjuden. Han sa så här, men nu har vi varit i din sandlåda. Nu ska du få komma och leka med oss. Ja. Och det gjorde jag. Och det var ju helt fantastiskt. Spännande. Ja, det var det faktiskt. Otroligt kul. Allt fiske är kul. Nästan. Mm.